Hej, välkommen till ännu en liten video som handlar om Student Matrix, det här verktyget för att hantera bedömningsmatriser i Google Drive. Vi har sedan tidigare skapat oss en lista med elever och så har de fått varsin kopia av bedömningsmatris, en mall som jag har satt upp. Alla de här matriserna som eleverna har finns i min Google Drive. Här är Google Drive och här är en mapp som används för just den här klassen och här ligger alla elevers bedömningsmatriser. Om jag vill kan jag öppna en sån. Och vi kan se att här finns det två olika flikar. Precis som ska vara en för egen bedömning där Aysan i det här fallet då kan berätta själv vad hon tycker att hon kan och inte kan. Och en med betygsunderlag där jag som lärare gör uppdateringar. Och här kan jag gå in för hand om jag vill det och säga att ja, jag vet att Aysan kan läsa grafer och punktdiagram. Kan jag grönmarkera den så blir det bra. Och det är ganska fiffigt att göra när man jobbar med enskilda elever i klassrummet. Sådär. Men det är ganska jobbigt om man till exempel har haft en diagnos och vill uppdatera massor med matriser på en gång. Säg att vi har haft en diagnos för alla de här fem grejerna, kanske till och med de här också. Och så vill vi uppdatera och liksom markera elever i elevers matriser för att berätta hur det har gått och hålla reda på vad de kan och kanske ännu viktigare vad de inte kan, vad vi behöver jobba med och repetera. Då är det mycket trevligare att ha, eller då har man nytta av Student Matrix, de här skripten, för att slippa göra saker för hand. Då kan man göra så här. Jag har här masterdokumentet härifrån där jag orkestrerar ändringar till massa av elevmatriser på en gång. Och då tänker jag säga till mitt masterdokument att jag vill göra ändringar i den här fliken som heter betygsunderlag. Och när man vill göra ändringar i elevmatriser då är det den här högra menyn som gäller. Och jag kommer säga här, lägg till, kopiera in en flik från mallen jag hade. Och så gör jag ändringar i den och pushar ut det till mina elevmatriser. Ska se, add a new sheet from the template. Klick. Då säger den, vilken flik är det du vill jobba med? Jag har två flikar, egen bedömning och betygsunderlag. De ser likadana ut, men det är en viktig skillnad här ändå för att jag vill göra uppdateringar i betygsunderlagsfliken. Så det är den jag måste välja. Att de här ser likadana ut är bara ett specialfall i just hur jag använder matriser. De behöver inte alls se likadana ut. Så, betygsunderlag och den här fliken som kommer dyka upp här får heta diagnos 1 kanske. Lägg till. Då har jag fått en ny flik i mitt masterblad här som heter diagnos 1. Jag flyttar in den ett steg för jag gillar att ha elevlistan längst till vänster. Så här. Och då kan jag markera för mig själv. Jag brukar göra i några steg för mig själv. Jag går igenom dem så att du får se hur jag jobbar. Då brukar jag göra så här. Markera de här grejerna som man kunde visa på diagnosen eller provet eller vad det nu kan vara. De gör jag gröna. Och sen så gör jag samma sak här nere. De tre kunde också bli gröna. Och sen brukar jag göra så att jag låser upp, kallar jag det för, de här rutorna. Det betyder att de blir rödmarkerade hos eleverna. Det betyder att eleven kan se att det här har jag haft chans att visa, men jag har inte visat det ännu. Så jag börjar med att rödmarkera rubbet och sen grönmarkera efterhand. Så elever kan se att oops, prioritetsordning för räknesätt har jag haft möjlighet att visa att jag kan, men jag har inte lyckats. Inte visat det ännu. Så får de jobba med det. Då gör jag så här. Markerar alla de celler som är relevanta. Tar den och sen så håller jag inne shift. Vi kan göra så här, jag klickar och drar. Det finns olika sätt att göra här i kalkylblad. Hoppi, ner dit. Så. Det syns lite dåligt här i inspelningen men nu är det markerat uppifrån där till ner hit. Då kan jag göra så här. Student sheets. Unlock selected cells. Colored only. Och det är bara de celler som är gröna, röda eller gula som påverkas, som man bryr sig om överhuvudtaget. Det är egentligen bara gröna och röda tror jag man behöver bry sig om. Klick. Då går det här skriptet igenom alla elever, för alla elever är markerade just nu. Och vi kan se i Aysans matris här nu, så har det blivit rött på
på, men den kommer också bli röd alldeles strax, på alla ställen utom de som redan var grönmarkerade, för att de skrivs inte över och blir röda, för det vore ganska olyckligt. Om elever har visat att de kan någonting så vill man inte sen liksom ta bort det om man inte verkligen menar det. Vi kanske inte skulle ha markerat så många elever, för det här tar en minut eller två. Jag dricker lite te så länge. Och det här händer då för alla, vad är det nu, 31 elever eller något sånt jag har i den här listan. När jag är klar med det i alla fall, då kollar jag på resultaten från diagnosen, och sen så kanske jag ser att de allra flesta har tagit de här tre rutorna. Och då kan jag göra så här. Jag markerar de tre rutorna, går in på Student Sheets och väljer Select Students. Klick. Och sen så vet jag att Erik och Ida och Sofia kanske är klar. De lyckades inte ta alla de här tre, så kan vi säga. De kanske inte skrev diagnosen, vad vet jag. Du ser 23 elever valda. Och sen så kan jag säga Mark selected cells OK. Och det är igen då bara de gröna, grönmarkerade som blir processade här. Kör. Och då om vi kollar på Isans matris här nu, så kommer det här bli grönt alldeles strax. Om jag får dricka lite te så länge. Där. Och samma sak har hänt med alla andra elevers matriser, utom de som jag avmarkerade. Och så kan jag gå vidare, ta och uppdatera ruta för ruta. Säga den här bråkräkningen, fyra räknesätt. Student sheets, select students. Så kanske det inte var alls många som klarade det. Vem vet, för det här med bråkräkning är ganska jobbigt. Om man tycker att det är jobbigt att klicka i de här rutorna, vilket jag kan ha full förståelse för, så finns det ett annat sätt att göra det också. Man går till students här. Här är det nollor och ettor som precis motsvarar de här kryssrutorna. Och kanske har du i ett kalkylblad nollor och ettor som är liksom hur det har gått på vissa uppgifter eller flera uppgifter tillsammans eller vad det nu har. Då kan du kopiera dem. Kopiera och klistra in här om du vill. Om du då öppnar den här Select Students så kommer det motsvara ettorna och nollorna här. Det är till och med så om du kryssar här så ändras det där också. Så. Och sen ska vi se. Om jag nu försöker uppdatera så kommer den här säga okej. Okay. Då kommer den här säga, hörru, du är inte in ett blad just nu som kommer från din mall, så du kan inte göra ändringar. Nej, just det. Jag måste faktiskt säga vilken markering. Så här, måste markera de celler som gäller. Det måste vara i rätt blad. Väljer den. Mark selected cells. Okej. Okay. Så går den igenom elevmatriserna igen. Och gör den här rutan grön för ett antal elever. Så, gud vad fint. Så funkar det. Sen ska jag visa en sak till i den här videon innan vi är klara. För att det är en ganska bra grej att ha. Så här, nu har jag uppdaterat massa elevmatriser och kanske vill jag veta hur ser det ut nu totalt sett för elever när det handlar om det här första avsnittet vi ska jobba med. De här fem rutorna, hur ser det ut med förkunskaperna egentligen? Då kan jag göra så här. Markera de fem. Och sen så tar jag och markerar alla mina elever. Och det är i alla fall snabbt. Select all. Och sen så säger jag här, count status for selected cells. Klick. I elevlistan nu så går den här igenom och kollar hur ligger det till. Hur många okej-rutor finns det? Hur många röda rutor finns det? Och sen kan det finnas gula rutor också. De tar vi inte med just nu. Och då kan vi se, ja, men här var det ett problem. Erik verkar ha bekymmer och Sofia verkar ha bekymmer. Då kan man liksom kolla närmare på hur det har gått för dem och vad man kan göra. Så behöver man inte gå in och titta på varje matris för sig och summera och sånt där, för det tar så mycket tid och det finns roligare saker att göra med den tiden. Meningsfullare saker framför allt. Så, all right. Vad har vi lärt oss? Ja, man kan lägga till nya mallar att liksom pusha ut ändringar från
med det här valet. Add a sheet from new sheet from the template. Och sen väljer du vilka elever du vill bearbeta liksom. Och sen så jag brukar låsa upp celler först, det vill säga rödmarkera och sen grönmarkera efterhand de celler som jag vill. Och då väljer man vissa celler så här och sen så säger man mark selected cells. Okej, nu kommer det bli grönt för alla elever. Så, det är det. I nästa video ska vi kolla på lite mer saker man kan göra med elevmatriserna. De här andra valen som finns här, vad de betyder och så. Det var det. Ha det fint. Vi ses i nästa video. Hej då!